Hej och välkomna till tema 4 i den här miniwebbkursen i ideell marknadsföring. Kursen genomförs inom ramen av Erasmus Plus-projekt, Non-Profit All-Inclusive, och medfinansieras av Europeiska unionen. Jag heter Irina och jag är en av projektledarna i det här projektet och jag är också grundare i föreningen Ideell marknadsföring i Sverige, som är en av de organisationer som genomför projektet. Vi ska prata nu om sociala medier. Och det är ett mycket omfattande tema som man kan prata väldigt mycket. Så vi pratar bara grunderna och det är absolut viktigaste. Och just den här lektionen är mer praktisk än de tidigare. Där jag kommer att visa hur man installerar ett konto på Meta, vilket är Facebook och Instagram, men även hur man gör ett inlägg och olika tips och tricks när det gäller just inlägg. Men innan vi börjar skulle jag vilja påminna er att det är viktigt att vara enhetligt när det gäller hur er organisation eller rörelse ser ut och beter sig i sociala medier. Och enhetlighet handlar om att det finns någon grafisk profil som ni följer, som där inlägg ser ut som att på ett sätt som där man känner igen att just de här inlägg tillhör er organisation eller rörelse. Så det kan vara olika element som färger, ikoner och så vidare, logga och självklart. Sedan självklart är också kärna i ert varumärke eller er organisation och rörelse, vilket är era värdegrund. De ska återspeglas i era sociala medier. Men också tonalitet. Tonalitet, det är på vilket sätt ni pratar med publiken, vilken stil ni har, att det är formell eller informell. Och särskilt det är viktigt om ni är flera som jobbar med sociala mediekonto. Så kom ihåg att ni behöver komma överens om dessa saker. Så att oavsett hur många av er jobbar med konto, så i era sociala mediekonto, då det ser mer eller mindre likadant ut. Om det inte är en avsikt, så ibland ni kan poängtera att just nu det är en specifik person som är bakom kontot, då kommer det se ut lite annorlunda. Men igen, även det här ska passa in. Och en sak från det tidigare temat. Jag vill påminna om att kommunikation är meningsskapande och allt som publiceras i sociala medier kommer tas emot av era publiker och era målgrupper och tolkas utifrån så ganska individuellt för varje person som tar emot, som läser inlägg och tittar på era bilder. Och det beror på språk, och det är inte bara ett språk som modersmål, utan det är olika språk som personen behärskar. Det är åsikter, värderingar, bakgrund och så vidare, men även organisationskultur om en person är representant av någon organisation. Och ni ska sträva efter att skapa en delad verklighet med er publik, med era målgrupper, där er egna uppfattning om organisationen eller er rörelse motsvarar ungefär den uppfattning som målgruppen och publiken har om er. Och det betyder inte att påtvinga en åsikt eller påtvinga er bild på målgruppen, utan istället att ha dialog. Kom ihåg att sociala medier har inte bara ordet medier i sig, utan också sociala. Så det är verktyg för social interaktion. Och när det gäller
typer av sociala medier, så det finns olika. Och det är igen, ni behöver välja beroende på var era målgrupper finns och olika segment av målgrupper. Det kan handla inte bara om ålder, det kan handla om ålder, men även vilken typ av innehåll som ni fokuserar på. Så exempelvis de sociala nätverk som är populära när det gäller socialt gemenskap, det är Facebook och främst Facebookgrupper som är communities för människor med lika intressen. Men även Discord där man kan ansluta en server. Och Discord används inte bara för datorspel utan även så för olika ideella organisationer och rörelser. Reddit och Twitch, och även Twitch börjar bli allt mer populär just nu. Och inte bara i datorspelvärlden igen. Sedan, så social gemenskap, det handlar om plattformar där människor umgås och kommunicerar med varandra och där det här är nyckeln. Men det finns även andra sociala medier som handlar om publicering och skapande där alla är främst delar med sig av det som man skapar, och det kan vara bilder, video och även text. Och det populäraste just nu i dagsläget är Instagram och YouTube. Och det följer av Pinterest och X eller Twitter som det tidigare kallades. Så där exempelvis är Instagram så alla publicerar bilder och video, och det handlar om att kontinuerligt skapande av innehåll som man sedan kan kommentera, följa, likea och så vidare, men det är främst innehållsfokuserat. Sedan det finns sociala medier där social underhållning är i fokus, och det är främst de som är kopplat till datorspel, till exempel Roblox, men inte bara, utan även där man kan där det är väldigt mycket underhållande innehåll som TikTok, som Snapchat, som man kan dela roliga korta videos som försvinner, och YouTube självklart. Och ett till socialt nätverk som är ganska nytt är BeReal, och det är ett nätverk som fokuserar på att tvärtom ofiltrerat innehåll i motsats till exempelvis Instagram. Och det finns nätverk, sociala medier som handlar om social handel eller commerce. Och det betyder de nätverk där man kan beställa någonting på en gång så med några korta klicks. Och just nu det är främst de nätverk som det är flera sociala mediekanaler som har flera funktioner. Exempelvis Facebook har både Facebookgrupper för socialt umgänge, men även Marketplace för handel. Och Instagram, samma sak med social publicering, och så man kan publicera om det man erbjuder, men även också köpa via det. Men kom ihåg att ni behöver välja de kanaler beroende på var er publik och era målgrupper finns. Och påminner igen att det finns en bra mall eller ett bra schema för att följa när ni tänker på hur man skapar ett inlägg. Och det kallas Message Map, och det handlar om att de absolut viktigaste punkterna ska vara i början, de ska vara tydliga och korta, koncisa. Följande, och de ska följas av ytterligare nyckelpunkter som stödjer kärnbudskap exempelvis, men även ytterligare stödpunkter och ytterligare material som exempel fakta, rekommendationer och så vidare. Så man börjar från ett kärnbudskap som ska fånga uppmärksamhet, som ska vara kort men samtidigt intressant och så intresseväckande som drar uppmärksamhet, och sedan ni ska stödja det med ytterligare information för de som behöver det. Men kom ihåg, inte alla kanaler som ska följa den här, och det beror väldigt mycket på kanal, på hur mycket
utrymme ni har för text och bilder ibland. Sedan kom ihåg också hashtags. Vissa sociala mediekanaler, hashtaggar är väldigt populära. Och det som ni ska sträva efter är att skapa unika hashtags som är kopplade till er specifika organisation eller er rörelse eller specifik fråga som ni brinner för. Och sedan så ni marknadsför även, så utöver att ni använder populära hashtags som är kopplas, som man kan säga nyckelord till det ni pratar om i era inlägg. Ni ska också marknadsföra egna unika hashtags så att de börjar förknippas med en specifik fråga, vilket är särskilt aktuellt för sociala rörelser, som exempelvis MeToo och så vidare. Så några saker till att tänka på innan vi går till det praktiska. Och det är att, som jag nämnde, att olika kanaler passar olika målgrupper och segment. Och igen, kom ihåg att sociala medier är inte bara medier. Information ska inte bara publiceras där, utan ni ska också interagera. Och när ni som sitter bakom sociala mediekanaler och sociala mediekonto för era organisationer eller rörelser, kom ihåg att så också, förutom att ni publicerar någonting och kanske svarar på kommentarer som ni får, ni ska också följa er publik. Så ni ska följa de konton som följer er, ni ska vara intresserade, kolla vad som de bryr sig om och så likea, kommentera dem där det är aktuellt och relevant. Och så om ni får kommentar från publiken, så kommentarer, försök att svara på ett personligt sätt så att även om ni är flera som jobbar, även om ni försöker hålla en hedlig ton, publiken behöver känna det människa som är bakom konto, inte är en robot, även om det kan vara en robot just nu. Men sträva efter att skapa den här kontinuerlig dialog. Och om människor behöver mer hjälp eller har frågor som ni kan inte svara på, hänvisa och informera vart de kan vända sig. Och en annan sak, om ni använder flera sociala mediekanaler, även om varje av dem är avsedd för en specifik målgrupp eller specifikt segment av målgruppen, det är ändå bra att länka samman de olika sociala mediekanaler. Det vill säga, om ni har Facebook, Instagram och LinkedIn, informera på Instagram att ni också har Facebook och LinkedIn. Och tvärtom, informera på LinkedIn att ni också har Facebook och Instagram-konto. På detta sätt kan ni hjälpa fler personer hitta er som ni kanske inte tänkt på, men även ha större överblick över er verksamhet och er organisation och rörelse och det frågor som ni brinner för. Och som jag nämnde, försök skapa enhetlighet när det gäller hur ni pratar med personer och så den tonalitet och den kommunikation som ni har. Så det är, även om ni är flera. Nu kommer vi till det praktiska. Och jag kommer visa så en sak som jag ska börja med att säga att sociala medier är väldigt, väldigt olika och hanteras så de kan ha sina egna knep som man behöver veta. De är också väldigt föränderliga. Så just idag kommer jag visa er hur man installerar en sida och sedan skapar inlägg i Meta och främst
Facebook och Instagram. Meta är ett företag som äger nuläget sociala mediekanaler Instagram, Facebook, WhatsApp och några till om jag minns rätt. Deras användarinterface, så utseende, förändras hela tiden. Så det är möjligt att det som jag berättar och presenterar till er kommer inte vara aktuellt om ett halvt år. Men så jag kommer visa några saker som, även om det kommer förändras hur exakt man gör det, det är ändå ungefär samma strategi eller tanke som man ska följa. Så vi börjar med att installera konto i Meta och vi säger Facebook. Vi börjar med Facebook. Först behöver ni ha ett eget konto, en egen personlig profil på Facebook. Sedan när ni har en personlig profil, er organisation kanske redan har en sida, eller er rörelse kanske sida, men om ni inte har det, då behöver ni välja under er profilbild uppe till höger att visa alla sidor, även om ni inte har några. Och sedan ni har en meny där ni kan skapa en ny sida. Så jag kommer inte slutföra den här delen, utan jag kommer bara visa hur man börjar. Och det är fram som ni trycker att skapa ny sida. Och då kan ni ange sidnamn, vilket är obligatoriskt. Och ni kan välja en kategori, exempelvis ideell organisation. Och en beskrivning eller en biografi. Däremot det här kan ni ändra senare. Så vi kan även försöka göra ett steg till. Sedan ni kan se i förhandsgranskning hur den här sidan kommer se ut på dator och även på mobil. Kom ihåg att mer än halva innehåll i sociala medier tittas nu via mobila enheter. Så när ni har skapat det, trycker ni på att skapa. Och då kan ni börja hantera det och slutföra en konfiguration där ni anger webbplats som ni redan har. Ni kan ange telefonnummer, e-postadress, fysisk adress som ni har, ange öppettider och så vidare. Sedan ni följer olika steg som att lägga till profilbild. Profilbild är det som är i mitten och även kommer att visas uppe till höger när ni har skapat den. Och omslagsfoto är så det här stora omslaget. Ni kan hitta vilka format som är aktuella i dagsläge för omslag. Om jag minns rätt, det är 1200 pixel gånger 600 pixel eller 630. När ni har gjort det, då kan ni följa vidare, koppla ytterligare sociala mediekonto om ni har, exempelvis om ni redan har WhatsApp. Och ni kan börja bjuda in folk. Sedan om ni vill skapa exempelvis ett Instagram-konto för en ideell organisation. Ni kan börja med, så jag kommer inte visa det för er just nu, men ni kan börja med att skapa ett personligt konto på Instagram och sedan byta det till ett professionellt konto. Och professionellt konto har mycket mer information att ändra. Bland annat ange e-postadress som är exempelvis föreningens adress, som är föreningens officiella e-post. Även mobilnummer och så vidare. Och ni även kan få tillgång till statistiken och olika verktyg för just organisationer. En sak exempelvis är en kategori. Så
om ni är en ideell organisation, då ni kan välja en kategori ideell organisation. Och då kommer ni som en organisation visas där det är relevant och tvärtom. Ni kanske kommer se publiken som är också relevant till ideell organisation när ni följer andra eller söker andra för att följa. Så man börjar med att installera individuella, så att säga, föreningssida eller rörelsens sida på Facebook om ni behöver. Om ni väljer det som en kanal, och Instagram, och om ni väljer den här kanalen. Men det finns ett till verktyg som är väldigt nyttigt för att hantera flera konton samtidigt. Förut behövde man ha ett externt verktyg för det, men man kan göra det nu i Meta på ett enhetligt sätt. Det som ni ser är vår företagsportfölj, så kallad. Så här ser det ut när man har skapat företagsportfölj. Men ni kan, om ni inte har det, ni kan ändå öppna Meta och börja med att skapa en portfölj där ni ska välja, till exempel skapa en företagsportfölj, ge namn, exempelvis non-profit marketing som det är för oss, och kontaktuppgifter som till den personen som kommer att bli primära administratör. Om ni är flera, ni kan lägga till andra personer som ska ha tillgång till konto senare, men ni behöver börja med åtminstone en person. Och med officiella e-postadress till organisationen eller rörelsen. Efter att man skapat en företagsportfölj, man kan lägga till olika resurser till det. Jag kommer inte skapa nu för att jag vill inte ange våra kontaktuppgifter, men när man väl skapat en portfölj på liknande sätt som vi gör det just nu i befintlig portfölj, man kan lägga till olika konton. Och då går man till inställningar som ni såg jag precis gjorde. Och ni kan lägga till exempelvis en Facebook-sida. Ni kan även härifrån börja skapa en Facebook-sida. En ny Facebook-sida om ni inte har gjort det, och då på en gång kommer det kopplas till företagsportföljen. Om ni har ett Instagram-konto, då behöver ni också, då kan ni koppla det via en flick som heter Instagram-konto, och då kan ni lägga till det på ett liknande sätt. Men när ni väl har det, då kan ni redigera information om föreningen eller rörelse om ni fortfarande är, så att säga, en informell grupp. Men ni kan även lägga till de personer som ska hantera företagskonto, och det vill säga alla de sociala mediekanaler som ni använder, så ni kan skicka en inbjudan. När ni väl har skapat en företagsportfölj på Meta Business Suite, då har ni tillgång till startsida där ni kan se vilka kanaler som ni har kopplade och så vidare. Och ni har tillgång till planerare där ni kan se hur olika inlägg som är schemalagda eller publicerade. Och ni kan ha tillgång till statistik och även flera verktyg. Bland annat ni kan även härifrån välja att ge behörigheter till ytterligare personer. Så nu skulle jag vilja visa er hur man skapar ett inlägg. Som igen, jag kommer inte publicera, men jag kommer visa de grundläggande funktioner. Och det gör man enkelt genom att trycka på skapa inlägg. Som ni kan se, det
som är särskilt bekvämt med just Meta Business Suite, att man kan publicera inlägg i flera sociala mediekanaler på en gång som ägs av Meta, men även i vissa grupper där ni får publicera utan alltså per automatik. Så ni väljer, kom ihåg däremot att sociala mediekanaler kan ha olika format, så det är inte alltid optimalt att publicera ett inlägg på flera kanaler. Men ibland det kan spara tid, särskilt om ni är en liten organisation eller rörelse och ni inte har så många volontärer för att, så när ni behöver spara tid, då kan ni göra det. Men så om ni publicerar exempelvis i flera kanaler, då kan ni välja flera, och det är de kanaler som ni kopplade via företagsportfölj. Sedan ni kan välja ett foto som ni vill lägga till i inlägget. Det kan vara en eller flera. Jag kommer använda flera bilder som vi faktiskt publicerade till det här, så om det här minikursen. Och ni kan se att det blir när det gäller Facebook, då kommer det se ut som ett nät med bilder av lika stor storlek. Däremot, om vi tittar på Instagram, då kommer det se ut som en karusell. En sak som är viktigt utifrån sökmotorernas perspektiv, att är en alternativ text för de bilder som ni publicerar. Det texten egentligen är avsedd för när personer som inte har tillräckligt snabb internet eller har avstängt bilderna har ändå möjlighet att få veta vad bilden handlar om. Eller om man har en funktionsnedsättning som gör att man inte kan se bilderna, utan man behöver till exempel att de läses upp. Då behöver ni ange alternativ text för bilden, vilket egentligen är en beskrivning om vad som står på bilden. Vilken text, vilka färger, vilka element. Jag kan rekommendera verkligen att använda AI för att skapa den här typen av text. De AI-verktyg som vi använder, exempelvis, man bara drar en bild till så ett fält där man skriver prompt och man ber att skriva en alternativ text, och AI vet redan vad det handlar om, och sedan man klistrar in här. Så när man skriver ett alternativ text, man skriver tillämpa. Så bild eller bilder eller video som ni vill använda, och text. Ni kan även anpassa och ha olika texter för Instagram och Facebook, beroende så att de anpassas till kanalens format. Och ni kan också ange samarbetspartner om ni är flera. Exempelvis i det här projektet jobbar vi tillsammans med en ideell organisation från Lettland som heter Miromida. När ni publicerar ett inlägg, då kommer den organisationen som är er samarbetspartner få en förfrågan om att godkänna ett inlägg. Och då kommer inlägg publiceras tillsammans samtidigt i både era och partnerorganisationens kanal. Däremot, en sak som är inte tillgänglig när man publicerar med en partnerorganisation är schemaläggning. Och ibland det här verktyget är väldigt viktigt. Så jag tar bort därför en partnerorganisation och jag visar schemaläggningsalternativ. Så man kan publicera inlägget på en gång när man är färdig med bilder, texter och så vidare.
Man trycker bara publicera eller slutföra senare om det är ett podcast. Men man kan även schemalägga och det betyder säg om ni ska publicera 8 inlägg i månad. Ni kan skapa alla dem på en och samma dag och hemmalägga så att de publiceras var 4:e dag. Om ni har tillräckligt många följare så har exempelvis vi har Facebook och Instagram. Ni kan välja vilken tid och vilken dag det publiceras. Men även få rekommendationer om ni har tillräckligt många följare och om ni har haft inlägg liknande inlägg under en period så att Facebook och Instagram har haft möjlighet att analysera vilka är bästa tider. Och ni kan se aktiva tidpunkter betyder det just där era följare är mest aktiva på nätet. Så ni kan välja att publicera vid de tider och de dagar som föreslås. Vilket är egentligen starkt rekommenderat. Igen, om ni vill nå den publiken som redan följer er. Och sedan när ni är klara med att välja tid och trycker ni schemalägg. Det kommer jag inte göra för att vi redan har publicerat det här inlägget. För att hitta er. Så jag visat hur man installerar ett konto på Meta och även hur man skapar ett inlägg. Nästa gång kommer jag prata om annonsering i sociala medier, vilket är betald annonsering. Stort tack för att ni var med och hoppas att vi ses nästa gång. Tack så mycket.